Jävla fint väder var det här idag, hörni. Ja. Där ligger Tiffin. Hej Tiffin! Hej Gucci! Det här är jag. Det är Hane. Hej. I'm home. Stay home. I don't walk out. No, I don't do that. Actually, vet ni vad ni ska få göra? Ni ska få titta på när Tiffin och jag matar firrarna. Kolla. Vi går down nu. Så ska vi... Vi har en liten fiskdamm som vi kallar för Möja. Och så har vi två fiskar där som är... Heter... Rune heter den. Ett av fiskarna. Ja. Och så Ove heter den andra fisken. Ja. Och så har vi två små fiskar. En heter Tiffin. Ja, vänta, ska vi se. Ja, godiset har jag här inne. Inne i min studio. Ja. It's quite dark in here, as you can see. But här har vi fiskkäk. Ja. Oh. Men de får inte så mycket. De får bara lite grann. Kolla, Tiffin. Come on, go. Yeah. We go down to Ove och Rune. Ja. Ja, jävlar. Lite anfått sådär. För fan, det är jobbigt att gå ner och mata fiskar. Ove och Rune på Möja. Ja, ska vi se. Så. Där har vi. Ove! Åh, där är Ove. Där är Ove. Ja, ja. Där är Ove. Ja. Actually, jag ska sätta mig här lite så att jag inte trillar i plåret. Jag ska se. Det blir inte så mycket käk, va? För att de... Det där är allt de får. Det är fyra här. Så tappar jag det såklart lite. Men jag visar. Nu så matar vi fisken. Oh, that's not very much. Men det är så att fiskar, de käkar inte när vattnet är under 8 grader. Och sen har de inte fått käka på hela vintern. Så deras lilla mage, vet du, den är förkrympt. Alltså. Får de en sån där liten bit i kistan då, då är de nöjda för idag. Och där har vi trädgårdsmässan i plast. Hör vi? Och så har vi lite vattenfall där. Så rinner ner i Möja. Fiskan. Möja förresten, det är en ö i Stockholms skärgård. Och de har en fiskare där faktiskt som heter Rune. Och så har de en konsthandlare som heter... vad heter han? Ove. Där är de andra. Det är de små killarna. Tiffen där. Och sen så har du Mocka på den andra sidan. Va? Tiffin är Tiffin. Where are you? Come on! Ja, kom där! Biscuit! Kom där! Tjoho! Kom där! Hon ligger uppe i skuggan där uppe. Partytältet där borta. I min ateljé. Och där har jag jordgubbar. Och så planterar jag sallad och sånt där. Och så har jag recycling där också. Jag tror att du ser dem inte. Jag ska läsa något. Där. Här. Och där är den stora. Där är jag. Båda där. Där. Och gallret där, det är för att det är säkert. Alltså för att ungarna ska gå och trilla i blåret. Ja, hörni.
skitfint väder. Stourpaine, Dorset, England. Kolla på min sida förresten. Det är goranhahne.co.uk. Där ser du lite vad jag pysslar med också. Nu stänger vi av. YouTube next, okay? And good for children to look at too.